Mitt uppdrag i den här boken är att ge några begreppsbestämningar kring tillit. Vad det är för någonting, vad är det för begrepp vi talar om, vilka bestämningsfaktorer som tillit har. Och då skiljer vi mellan vad tillit är. Vad är grundbetydelsen av tillit? Vad är det som skapar tillit? Vad är bakgrunden till tillit? Och vad leder tillit till? Vilka effekter har tillit? Och sen tar jag också upp frågan om vad är det för värde med tillit? Vad är värdet av detta fenomen tillit? Om vi tar vad tillit är, så är ju grund, måste vi ha en grundbetydelse, en så kort grundbetydelse som möjligt. Och då finns det en som är etablerad inom tillitsforskningen. Och den innebär att vi har en hållning till andra människor som innebär en förväntansfull inställning till andra människors framtida handlande. Där ligger det. Och det innebär det väl också där ett moment av risk. Vi har ju inte koll på andra människor i allmänhet, de som finns där ute. Men vi har en förväntansfull inställning på deras handlingar mot oss. Och det kallar vi då för allmän social tillit eller grundläggande tillit, grundtillit, basic trust. Sen är frågan, är det bara personer som har denna tillit? Det här begreppet förutsätter att personer har denna tillit som en slags mental kategori hos sig. Vi är alltså tillitens subjekt. Men tillitens subjekt kan också vara kulturella vanor, traditioner, en organisationsmodell kan vara designad så att organisationen är subjektet för tillit. Den som har tillit i sin struktur, inbyggd som så att säga, en egenskap. Och tillitens objekt, ja, i den här grundläggande sociala tilliten, då är det ju, så att säga, då sker det ju en, kan man säga, en spridning av tillit från de nära som vi känner till, de vi är förtrogna med och som har erövrat vår tillit genom sitt sätt att vara. Och de som finns där ute som vi postulerar tillit om genom vår hållning till dem och genom vårt risktagande. Och vi kan också ha tillit till ett system, till en profession. Inte minst de professioner som förbundet, Akademiförbundet SSR organiserar naturligtvis. Och till så att säga, deras sätt att arbeta. Så tilliten har olika subjekt och olika objekt. Vad är det då som skapar tillit? Hur kommer det igång? Hur startar tilliten? Och då finns det olika förklaringar på olika nivåer. Och man kan tänka sig spelteoretiska eller evolutionära förklaringar som innebär att tillit liksom lönar sig. Det har visat sig att tillit lönar sig. Survival of the fittest. Och the fittest är personer som visar tillit. De som visar tillit har till exempel mycket bättre chanser för fortplantning, kan man tänka sig. Det är ju i så fall väldigt tilltalande. Vi gör att personer med genetiska förutsättningar för tillit, de blir fler och sen tar de över. Jag är inte så liksom tilltalad av spelteoretiska och inte heller evolutionära förklaringar. Jag har någon slags inre akademiskt, eller vad kan man säga, det är kanske inte ett vetenskapligt motstånd, men mer personligt motstånd mot att leva för mycket i den typen av förklaringar. Då kan vi istället tänka oss, hur ska vi förklara detta att medborgarna i de nordiska länderna har ungefär dubbelt så mycket tillit till främlingar som man har i Frankrike och i Storbritannien. Hur kan det komma sig? Ungefär 65-70% av svenskarna säger att de har tillit till främlingar och det sjunker inte. Men i Frankrike och Storbritannien är det ungefär hälften så många. Vad kommer det sig? Och det blir väldigt svårhanterliga historiska analyser för att förklara detta. Lars Trädgård, min kollega på Ersta Sköndal Bräcke högskola, han har ett resonemang om det här. Och han ser då två komponenter i den svenska historien som leder till den här ökade tilliten i Sverige. Det gäller inte lika på samma sätt i de nordiska länderna, men i viss mån också. Det ena är att Sverige har haft en lång kombination av medborgarinflytande eller folkligt inflytande och lagstiftning. Både lagstiftning och så att säga, rättsskipning har skett av så att säga, medborgarna, inte minst av betydande bönder som har haft en stor betydande frihet. Så den svenska bondeklassens emancipation har betydelse för tilliten. Och, menar Lars Trädgård, överraskande, sena äktenskap. Ju senare man gifter sig, och det gäller framförallt kvinnor då, desto mer tillit blir det i samhället. För ju senare äktenskapen ingås, och detta är en tradition, menar Lars Trädgård, från 1400-talet,
så blir kvinnor allt starkare och man får en ökad jämställdhet mellan parterna. Det är klart att det har vi inte haft så imponerande inslag av tidigare i historien. Men likväl har det haft en betydelse, för jämställdhet har en stor betydelse. Så sen äktenskap och en kombination av folklig lagstiftning och rättstillämpning. Lars Trägårdsgård borde vara här själv och tala för detta. Jag är inte helt övertygad om det med sena äktenskap och skulle vilja se mer data på detta. Sen finns det specifika förhållanden som tillitsforskningen har summerat fram, kan man säga, att vissa specifika förhållanden, om de finns på plats i en kultur, då är det troligt att den kulturen också har en hög grad av tillit. Och det finns det sånt som hög utbildningsnivå, ganska troligt att tänka sig, välfärdsresurser, hög grad av jämlikhet, inklusive hög grad av jämställdhet, politisk demokrati, rättssäkerhet, hög grad av individualism kontra ett klantänkande där man tänker sig att i första hand ingår jag i en kollektiv enhet. Nej, jag är jag. Jag har mitt eget liv och den starkaste enheten i samhället, det är inte familjen eller klanen, det är personen. Så den typen av individualism leder till tillit. Dessutom kulturell homogenitet visar sig också ha betydelse för tillit. Social rörlighet, om det finns en framstegstro, en optimism. Dessutom protestantisk religiositet, Luther med andra ord, kan ha betydelse för tilliten. Och sekularism i betydelsen att man ser staten som ett sekulärt projekt och staten ska inte påverkas av religiösa övertygelser och ha en religiös, så att säga, identitet. Det har betydelse för tilliten. Så att sådana kulturer och samhällen som har detta i hög grad, de formar då, så att säga, kulturer av tillit. Om det här finns på plats, då kommer det också finnas en betydande tillit. Sen finns det ju tillit på förklaringar på personnivå. Och Lars Trägårdh ser i de svenska mätningarna som har gjorts, den senaste gjordes i år, och alla data är inte bearbetade ännu, att på individnivå är den främsta faktorn vad man har blivit präglad av som barn. Om man som barn har fått ett intryck av att utanför hemmets dörr är världen farlig, så ligger den övertygelsen och hållningen kvar långt senare i livet. Och det är ju inte alls oväntat. Det här med vad som skapar tillit och vad som tillit sen i sin tur leder till, eller vad som snarare kan vara parallellfenomen till tillit. Det kan ju vara så att tillit har olika parallellfenomen utan att de har betydelse för att skapa just tillit. Det är en väldigt svår, så att säga, sociologisk och historisk vetenskapsfält. Jag måste citera den amerikanske samhällsforskaren Robert Putnam. Han tycks ha gett upp inför den här frågan och konstaterat att orsak och verkan pilarna kring tillit, de är lika insnodda i varandra som en väl ombrörd spaghetti. Det är att kasta in handduken, så att säga, på den här frågan, och det kanske är så man måste göra. Varför ska vi då intressera oss för tillit? Precis. Hanna signalerar här att med tid håller gå ut, jag förstår det. Kort bara, vad har tillit för värde? Tillit har ju ett smidighets- och behaglighetsvärde. Det blir enklare i samhället. Mindre transaktionskostnader, helt enkelt, på det sättet. Inom etiken skiljer vi på vad som har egenvärde i livet och vad som har instrumentellt värde. Och egenvärden är ju sådana tillstånd och förhållanden som vi ser som värdefulla för dess egen skull. Och då skulle jag säga att då är inte tillit ett egenvärde, utan jag ser tillit som en del av tre andra stora egenvärden i ett gott liv, i livets mening. Och det är kärlek, frihet och livsglädje. Alltså en grundhållning av kärlek ingår i en hållning av social tillit. Denna sociala tillit har också en komponent av frihet. En frihet från rädsla, misstro, kronisk pessimism. Den innebär att jag är fri att möta den andra. Så kärlek och frihet och förstås livsglädje. Man blir gladare med tillit. Tillit ger en ljus tonart i livet, en inre lätthet. Det betyder alltså om tilliten då ingår i kärleken, friheten och livsglädjen, så är det stora värden i livet som det handlar om då vi sysslar med tillit. Så låt oss vara uppmärksamma på dessa stora värden.